Det här är alltså den 9 juli. Det är 2 dygn sedan det började regna. Och det ser ut på det här viset nu. Det här är nedre dammen vid Herrgårdsparken. Och det svämmar över bron som går här. Än så länge så har dammen hållit. Och det rusar vidare vattnet här i en väldig fors. Och försvinner ner i Brusaån. Och den går så småningom den rinner så småningom ut i åsjöarna som fortsätter i Silverån.